Prepp och välkomna till Damage Productions. Här sitter jag, Jonte Borg, och ska idag köra The Toe of Satan Challenge. Wow! Alright, jag ska då göra den här utmaningen, Toe of Satan, eftersom ni har kommenterat det överallt. Ni har kommenterat det på Twitter, Instagram, YouTube, Facebook, Snapchat. Man kan inte ens kommentera på Snapchat, skitsamma. Ni har kommenterat det på alla mina sociala medier. Och då tänkte jag, alright, jag ställer mig upp och gör den, fast jag hatar starka grejer. Den här klubban har liksom 9 miljoner Scoville, och utmaningen går ut på att man ska ha klubban i 5 minuter i käften. Jag vill inte. Alltså, det här kommer vara helt insane. Det fattar även jag. Och speciellt för mig, för så min mage är känslig med starka grejer. Den har blivit det efter jag har gjort allt möjligt. Alltså jag har käkat allt möjligt. Tryckt i mig kaktus, 5 go chilis, druckit stearinljus hit och dit. Min mage är inte som alla andras. Så den är väldigt känslig. Och därför skippar jag helst sådana här starka grejer nu. Hade det varit 2 år sedan så hade jag absolut inte skippat den. Då hade jag bara, I let's do this. Och så hade jag gjort den och sen... Jag får ångra mig senare. Men, jag vet att jag kommer må piss i 24 timmar efter detta. Så, kommentera nu om ni tror att jag kommer klara det. Pausa videon. Jag skulle bara ge er något ni kunde pausa på då. Pausa det här. Om ni har inte pausat nu så får ni fan göra det nu. Och så kommenterar ni om ni tror att jag kommer klara det eller inte liksom. Wow. Jag fick någon stark smak på tungan alltså. Det var inte nice. Alltså, alright, vi stoppar in den i munnen och sen klickar vi börja då. 5 minutes. Boll. Alltså, den är ju stark, alltså. I'm crying. Åh, men jag tänder att fastna det. Fy fan! Jag måste ner till granen alltså. Oh lord. Oh lord. Det är 1,5 timme sedan jag spottat ut den här klubban nu. Och det svider fortfarande i hela kroppen. Hjärnan, näsan, magen, hjärtat. Det svider i hela min kropp. Och nu tänker ni som en... Varför? Du har ju käkat 5 go-chillis, du har käkat det ena och det andra, du har käkat kaktus och du har käkat allt. För ni som har varit med länge, alltså ni vet, jag har ju käkat allt möjligt. Och det har förstört min mage.
Därför undviker jag helt sådana här challenger där man ska käka något. Och absolut när det är något starkt. För att jag är extremt känslig med starka grejer. Jag klarar inte ens av de där feferoni eller pen eller vad det heter som man får på pizzan. Alltså det är hemskt. Jag klarar i alla fall utmaningen, så jag är nöjd och hoppas att ni är nöjda. I så fall får ni den här videon en tumme upp, för det gör mig jätteglad. Och sen om ni vill så kan ni faktiskt prenumerera på den här kanalen, så missar ni inte nästa sjuka video. Eftersom man vet aldrig vad som händer på den här kanalen, så det blir en liten överraskning. Och alla gillar väl överraskningar, eller? Nice! Sen om ni vill kan ni faktiskt lämna en kommentar här nedanför, så kan ni få gissa vad ni tror kommer hända i nästa video. Jag lovar att ni alla kommer ha fel ändå, för det är helt omöjligt att gissa det. Sen om ni vill så kan ni även följa min vloggkanal här. Hittar ni den? Och ni hittar även allting i beskrivningen liksom, så att om ni missar att klicka på den nu, så var lugna, det finns i beskrivningen också. Där kan ni se, ja, olika grejer. Allt som inte kommer upp på den här kanalen helt enkelt. Nu ska jag gå och gräva ner mig själv, eftersom det svider fortfarande i hela jävla kroppen. Ha det bäst och tack för att ni har tittat. Sjöpoj!